härligt det ska bli att fira jul på Sydkusten. Och så får ni träffa er kusin Bianca. Vadå? Det är väl inget fel på Bianca? Sjö Ostrand! Eftersom jag bor här så är jag ledare. Bra, vänd er! Nej, var det? Nej! Var det jätteroligt? Ja. Nej. Det ska funka. Och Sydkusten kommer att försvinna. Dagen efter julafton så börjar de spränga. Det finns en gammal myt om piratkaptenen Akilas skatt. Jag, Akila, har hittat den största skatten av dem alla. Masken Akila på sig. Det ser ut som den är hittade i havet igår. Om vi hittar skatten kanske vi kan rädda Sydkusten.